inte depån klarar vi. Steg 1. Kik. Förberedelser and stuff, you know. Måste byta bakfärg, inte råd att köpa den där. Jag ska börja med att inte sabba alls. Ja, jag vet hur det går. Alla säger det, men... Alla, eller säger alla det, eller hur? Ja. Är det dags? Är det dags? Är det dags? Ja, det är dags. Ta en lugn och sansad repa. Ja, det kommer inte bli så. Jag får första varv i kanten. Det måste, jag måste. Jag vet ju inte ifall grejerna sitter fast ens. Nej, men det visste inte på 316 heller. Sen i, när vi, men måste väl, det är väl limningen? Nej, men sen, nej, det är sen i torsdags när jag sölade en liter olja över grenrörarna. Han fastnade på gasen lite grann. Typ, när jag släpper av, då, ibland måste man ta jävligt. Tur klammer går. Det var så var det den som precis när jag körde där small till lite grann. Han ändrade ljud efter det. Mm. Jag misstänkte det. Det var nog. Det där dyrklammer, hur kan det ge upp? Därför det går bara att dra åt på ena sidan, för bulten på undersidan är
De har inte satt bultarna åt samma håll. Ja, men du kan ju ändra på. Du kan ju ta ur de här. Jag vill vända bultarna. Helvete. Franska? Nej, det går väl över. Hör du senare. Hjälp, hitta fläktarna blåser 100 grader på fingrarna här. Var inte den för mindre oväsen och grejen vad 360 gör. Han är typ bekvämare att köra än vad den är. Och sen då slog ju boostkatten där nere. Så varje gång han liksom kom upp på varv sidledes då slog boostkatten i så att... Men du släppade även tryckrör samtidigt. Ja, men det var ju efter. Så att, plus att då hade jag inte fått något tryck för givaren sitt insugen. Så att, men ja, det är väl små saker. Lite grann. Det var jag skulle ju inte, men man tjuvade till det lite grann. Vad var det så? Kändes det stabilt. Men nej, jag får se om jag kan få det. Kändes stabilt första varvet. Men det var ingenting. Det vet ju du vad. Ursäkta, jag försöker komma fram här. Ja, den är fast. Den är tvärskör. Hej, kinesium. Ja. Ja, jag kan säga så här, den här var inte åtdragen, nej. Jag tror det var rätt. Den bara minns man härlig. Ja. Ja, men du säger inte. Ja, men vad fan, det är lika bra att köpa en riktig. Ja, varför gjorde ni inte det? Det vill jag inte råd. Inte konstigt att det skena. Nej. Men det är coolt. Hur mycket var det upp i då? 1,5. Oj. Då klippte han. Alltså. Mm. Ja, då vill du inte ha en där. Kinesium. Kör grejerna klariteten, sen börjar du skruva. Jo. Det är bara att de ska lossna lättare. Ja, precis. Vad värmt. Nej, jag kommer. Plastbil hela. Ja, de bara hamlar sönder. Jävligt varm. Jättevarm faktiskt. Ja, precis. Här, kolla här. Bara knacka rakt ner. Fast. Du. Mm, den där han bor här. Oj, oj. Åh, oh, vad lätt han. Så, nu bara köra. Om du mäter in så kan du... Hur ska vi få ut den hela vägen igenom då? Ja, efter dorn. Ja, precis. Nu har vi. Kromvadium. World Glass Steel. Helvete vad stort den. Vet du, får du inte ut den alltså. Här. Ja. Vi har en morakniv. Han ska göra den där, Mick. Lite sandpapper och runkan där en kvart så är det bra så här. Typ. Det är det vi gjorde på min. Har du inte batterierna ja, eller med dig? Det värsta det är ju typ det, för den här axeln gör ju ingenting.
Jo, han åker upp och ner. Ja, men alltså, han gör ingen vettigt. Kom inte. Tappat mig. Muscle tag. Såklart får han nästan hela mig. Ja, men jag tror inte tog hela mig. Jaha, det behöver bara någonting att... Thomas hade med en du? En kniv? Ja, men det går en krokig. Ser de vad han är? Han ser inte så jävla ut, va? Jo. Ja, han är så krokig. Åh, oh, jävlar, det är han. Titta här nere. Ja, den är krokig långt ner. Ja, titta, ser du? Det är som ny! Nej, sola! Det var det folk oroade för. Varmt. Det gick inte att sätta grisar. Ja! Spelade du in det där? Såg du innan man wobblade? Visst att den wobblade lite nu, men innan var hela dragan gick så här. Vi tar av han en luring och lite till. Nu är det grader överallt. Professional! Det är tur det här. Vi måste fortfarande slipa där kucken och sånt. Han var varm, man. Au. Voilà! Men nu vet du. Nu är det så. Men du måste verkligen blåsa rent och lägga olja, skulle jag tro. Men ja, annars så, faktiskt. Jag fortsätter, jag finplats på den också fortsätta lite. Det tar lite extra för säkerhets skull. Annars har vi samma problem om 10 minuter igen. Ni prova. Det gjorde vi bra. Oj, ja, bra jobbat. Ja. Vad seriös vi är. Vilka jävla mekaniker vi är. Det är ju skämmigt. Grejen är att den här vakuumgrejen ska dra upp den där. Så den där ska ju helst också vara tät och hel och sitta fast. Mm, man får välja en sak. Nu ska jag fan se till en riktig sladd efter det här. Det är en jävla lall. Det är ingen sån här du då? Ja. De är ganska coola. Får vi komma? Tack. Micke kan det här nu. Ja, det är... Hela bilen är byggd på insatsgäng. Hela motorn är byggd på insatsgäng. Ja, det tror jag. Alla tar från skulter, eller hur? Ja. På en sida. Bara på ena sidan. Ja, andra sidan, de är ju ny. Hur känns det här då? Ja, precis. Ja, nu. Gilla. Har du sett han starta? Han trycker på att justera speglarna uppåt. Då startar bilen. Ja. Thank you.
nu... 085. Jag ska kolla loggen, men han klippte ju inte längre i alla fall. Då så. Hej! Hej! Du missade en hel dag skruvning, din kuk.